gott folk och gott och välkomna till en ny sprudlande video här på min kanal. Jag heter Tomas som vanligt och idag tänkte jag att vi skulle ta och spela ett spel som heter CHKN. Ingen aning vad det står för, vad det betyder, men jag tycker att vi kör det spelet ändå. För som jag har förstått det så är det här en beta-version, alltså typ en testversion av ett spel som inte riktigt är färdigt än. Och i princip så går spelet ut på att man ska bygga olika varelser med hjälp av olika... olika typ hjälpmedel som man har. Så vi kör igång nu på en gång. Okej, hejsan. Oj, han låter som en häst men ser ut som en giraff med... Ja, med kohuvud. Och typ... det här är ju skitbra spel. Okej, vi ska bygga lite grejer här. Så vi tar upp vår inventory. Och jag tycker vi börjar med att bygga med ett sånt här block. Vi ska se vart vi vill börja bygga. Vi hoppar typ här. Här får vi vara lite fred. Så att den där hästkon stör oss, menar jag. Sådär. Nu är vi i build mode här. Så nu ska vi bygga en ny varelse. Gud, hur det låter. Har du ont i magen, herr kohäst? Här ska hjärtat vara på varelsen. Så jag antar att vi sätter väl en... Ja, jag gjorde det. Nice. Så tänkte jag att kroppen får vara ganska lång här ändå. Jag vet inte riktigt vad det ska bli för varelsen, men den ska vara ganska lång. Okej, det blir inte jätterakt. Det kan jag inte påstå. Jag kan inte påstå det. Så, och så... Han ska vara ganska tjock också. Det är viktigt att de är tjocka, för då håller de värmen bättre när det blir vinter. Så, oj, vad fint det blir. Just det, att det är en pil här också, det betyder att det är åt det hållet som huvudet ska vara åt. Liksom det framåt. Jag tar lite inspiration från den där kohästen där borta. Jag vill att den ska ha ganska lång hals. Men vi börjar så här, det här är liksom kroppen, det är liksom stommen i det hela. Så vi ska se vad mer saker vi hade här. Vi har vingar här, det kan vara trevligt. Vi testar vingarna. Det var ganska små vingar. Man kan ha flera styckna. Man kan ha flera vingar. Hela kroppen här ska ha vingar. Oj, vad bra det blir. Åh. Alltså det här är ett mästerverk om jag får säga det själv. Och det får jag väl säga. Chicken tail. Nej, han ska inte ha en sån. Han ska ha ben nu, ser du. Jag tycker att vi tar och kör riktigt fräsiga ben. Åh, det ska vara en 1000-foting också. Med krabbben. Kolla så har du sett något äckligt som det här någon gång? Va? Åh, jävlar vad äckligt. Här får svansen vara sen. Vi måste bara sätta på den här sidan också. Där. Åh. Nej, den där benet ska ta vi bort. Sådär. Snyggt, tack. Då ska vi ha någonting... Vi måste ju ha en hals. Det är någonting som är säkert. Där, tail. Kan man ha en, vad heter det, svans som hals, tror ni? Går det i det här spelet att ha så, tror ni? Ska åka upp lite här så vi ser. Nej, vad ful! Herre du då! Alltså, jag önskar, hoppas man kan sätta någonting på, vad heter det, svansen, eller halsen där sen. Nej, det kanske man inte kan. Okej. Vi kan sätta ögon här då. Oj, nej, vad hände nu? Vad hände? Det var framåtvikt och bakbalans. Oj, nej men det där var till cool. Kolla! Fan, vilket geni jag är. Ser ni? Ska försöka komma närmare så ni ser här. Ser ni? Där är ju ögat. Där är ögat. Och det här får ju bli näsan såklart. Det måste vara ett till öga. För oftast har man kanske två ögon. Nej men du, vad ful han vart nu då. Vi tar bort det där ögat bara. Så, vi ska sätta den längre fram. Där! Fy fan, vad snyggt. Han har en svans mitt i pannan. Undrar om vi skulle ta bort... Flytta på svansen. Vi flyttar på svansen. Och sätter svansen som en näsa istället. Där! Jag gillar så ögonbryn han fick också. Hur mår du kompis? Hur mår du? Han behöver en mun, säger han. Det hörde jag. Här har vi en mun. Det ser jag det. Nu jävlar ska vi smälla på en mun. Men där.
Nej, nej, men du. Alla svansen sticker ut genom käften. Vad fan är det här? Jag börjar nästan bli lite pervers, tycker jag. Han ska få en rejäl jävla svans. Det ska vi köra på nu. En riktig jävla... Oj, han rörde på huvudet. Såg ni det? Han kanske kommer till liv nu. Han ska få en riktig jävla dyngsvans. Oj, vad händer? Ja, det där var ingen dyngsvans. Det där var typ en fånig svans. Ja, men det här är bra. Det här är jättebra. Vet ni varför? Han kan försvara sig med svansen nu. Precis som sån här dinosaurier som är typ växtätare och inte kan slåss med käppen. Då har de liksom en jävligt stark röv istället som man bara kan smiska till motståndarna med. Nice. Ja. Jag skulle inte vilja möta den här i en ljusgränd eller. Det skulle jag inte vilja göra. Den här feather. Ja, han ska få fjädra kanske. Nej, vad hände? Måste ju lägga ner den först. Där. Fjädrar. Ja, men du... Vad ska vi döpa den här kreationen till? Alltså själva rasen som jag gör här. Skriv jättegärna i kommentarsfältet vad du tycker att den här rasen ska heta. Vad tycker du passar bra? Alltså tänk på att han har ju krabben. Han har fjädrar. Han har en rejäl jävla röv. Och han har en svans sticker ut genom munnen. Så ha det i åtanke när du tänker på vad du tycker att den här djuret ska heta. Åh, han ser ut som en indian. Ja, men sådär. Fan, vad snygg han vart. Vart det inte det? Vet ni vad? Nej, jo, han har ben. Precis, han har ben också. Jag trodde jag glömde benen, men det gjorde jag inte. Vet ni vad? Nu gör vi så här. Att... nu ska vi se vad han går för. Kom igen nu. Vakna till liv. Han rapar. Vilken oförskämd jävel. Alltså, mår du bra? Åh, där sa jag, jag säger det. Röven alltså. Han har en rejäl jävla röv. Rö, hallå? Hallå? Mår du bra? Kan jag hjälpa dig med något? Han försöker prata med mig, tror jag. Jag ska försöka kommunicera med han. Jag lärde mig det här språket i scouterna när jag gick där mellan 12 och 15 års åldern. Okej, nu förstår jag vad han vill. Han sa att han har lite svårt att äta och dricka när han har en stor svans i munnen. Och det kan jag i och för sig förstå. Men jag tycker så här. Vill man vara fin så får man fan lida pin. Och ja, jag förstår. Bra. Ja, han är lite bångstyrig just nu. Ja, vad tycker ni? Jag tycker själv att han varit jävligt snygg. Och vill ni att jag ska göra en kompis till honom i framtiden, så lämna gärna en kommentar om det också. Alltså att om ni vill att jag ska göra en till video liknande den här. Och glöm inte heller... Oj, nu leker han med boxen här. Han är så lycklig. Han är så lycklig. Glöm inte heller att lämna en kommentar med vad du tycker att den här... vad den här djuret ska heta. Okej? Okay? Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Ses vi nästa gång. Ching chong!